Ja, idag har vi varit på begravning. Det är inte roligt, verkligen inte. Det var en man som betydde ganska mycket, hade en stor del i att vi köpte gården här ute. Sven Jansson, som äger marken tillsammans med sin son Håkan där, som raparna ligger på deras mark. Och när vi då skulle köpa gården här, så fick vi lov att använda rapbanan på hans ställe. Så att han hade en ganska stor del i det. Sen hade han ju ett gediget travintresse, så att han, ja, för det första så hjälpte han mig mycket med saker och ting. Berätta, ja, vägar och lite sån här grejer. Och han var en stöttespelare hela tiden här för oss. Och sen hade han ju ett väldigt stort hästintresse, travintresse. Han har ju faktiskt ägt och kört några löp också själv. Så han var med på en hel del resor. Särskilt då när vi hade oss i Iran där. Det var Solvalla och Åby. Och så det var mycket roliga historier runt om gården. Sven är ju broder med Roland, som byggde upp min gård här med stuteriverksamheten då, som hade Rodney Keir, som var en av de bästa avelshingstarna på 70-talet, måste det bli, va? 60-70-talet. Ja, 70-talet i alla fall. Jag har inte helt koll på det. Han hade ju 150 ston här på gården då, i naturlig beteckning. Sen hade han ju även Anvil stod här ett tag. Sonki Aljo stod ju också här. Bert Johansson hade ju en hel del kontakt med Roland där. Sen hade han ju, Sven ägde ju lite hästar. Jag har inte riktigt koll på alla namn, men Lona Ki har jag för mig att han ägde, som var en riktigt bra häst. Och Tibban var ju också en gammal Tiburstå, som det var väl den sista helägde hästen tror han hade, som var snabb som vinden men het som bara den var. Tiburstå var det. Han sålde henne till Norge som förstod. Och jag tror att hon, i alla fall en av dem var avkommorna, blev trea i norska derby, tror jag det var. Jag tror, nej, hon lämnade faktiskt en hel del bra hästar, Tibban. Bilbo BS var ju den sista här som han var delägare i, som Mats Andersson var, som tjänar väl, och tjänar bortåt 1,5 miljoner, nordsvensk. Ja, det hände för 3 veckor sedan. Han var ju pigg in i det sista, var han. Han var faktiskt med på älgjakten samma dag. Han fick en hjärtinfarkt på sin gård faktiskt. Jag kom med hästen, med en häst där precis när det hade hänt där, så jag såg att han hade trillat och stöpet i backen där då. Men trots att han fick en hel del hjälp för att få igång, även en som kan lite sjukvård var med där. Men hans liv gick inte att rädda helt enkelt. Men han fick i alla fall dö på ett värdigt sätt. Och som sagt, det var full fart ända in i det sista. 83 år blev han. Skogen var ju väldigt stort intresse för honom. Jag tror inte det finns en skog i Sverige som är mer välskött än Sven och Håkans skog. Alltså det är, den är riktigt, riktigt välskött. Ja, som sagt var, det är tråkigt när sånt sker. Och jobbet med begravning och sånt här är det ju. Men som sagt var, han hade en stor del i att vi köpte gården. Och han har hjälpt mig en hel. Jag måste berätta en rolig historia också från den här. Han har ju kört några löp på nordsvenska var det väl. Jag vet inte hur många riktigt. Men han berättade någon gång där att han körde, jag vet inte om det var Arvika eller Åre, men i alla fall i sista svängen så krokade de ihop. Så vagnarna satt i varandra där. Så han fick hoppa ur där och få lös vagnen där. Så hoppade han igen. Men han var femma i mål var han. Så att det var inte dåligt. Ja, det finns mycket att berätta om honom där, men jag kan inte allt det där i huvudet och så. Så är det. Hej då.